Hej! Jag vill ha ett konto på webbkursservern, så det ska jag ta och fixa nu. För att kunna ha ett konto på webbkursservern så behöver jag vara student eller personal på Högskolan Väst och det är jag så jag ska ta och skapa mig ett konto på webbkursservern. Jag använder det kontot för att lagra webbfiler och sådär där till olika webbkurser framförallt som vi har på skolan. För att göra ett konto på webbkursservern surfar vi till webbkurs.ei.hv.se Väl där klickar vi på den stora knappen skapa konto. Om det är problem med den här servern så ska du inte höra av dig till IT-enheten. Det är jag Christian Olsson som har hand om den här servern så är det är mig du hör av dig till om det blir problem med servern. Eh, för att ta reda på vad webbkursservern kan så finns det knappar uppe till höger om det där. Men nu ska vi skapa konto. Jag fyller i samma uppgifter som jag har till skolans övriga system. Det vill säga om jag har ett login på skolan så är det de uppgifterna som jag fyller i mitt användarnamn på skolan är IMCOH, så jag fyller i det. Du kanske har användarnamnet ABCD-0123, så du fyller i det där. När vi har fyllt i det där, så trycker vi på skapa kontoknappen, var på den svarar Hej Christian Olsson! Skapa användaren IMCOH och skapa databasen IMCOH. Jag har ett konto och det här kontot kan jag använda mig av. Observera att alla studenter får en databas och det är den här databasen som ni använder. Om ni vill kan ni skapa massvis med tabeller i databasen men som sagt det är en databas per person. Så på det sättet gör man ett konto på webbkursservan.